Hugo Reinhardt, Frölunda vinner med 5-1 över Linköping i semifinalen. Dina tankar så här efter matchen? Jag tycker det var en välförtjänt seger för oss. Jag tycker vi hade spelat större del av matchen. Vår målvakt gör en väldigt bra match. Jag tycker vi gör det som ett lag och vinner som ett lag. Ni går ut väldigt starkt. Du är 1-0 redan efter 12 sekunder. Var det någonting ni hade pratat om innan matchen? Ja, genom slutspelet här så har jag haft lite problem i början av matcherna. Släppte in tidiga mål och så tänkte vi istället att snacka om det innan att göra en bra start. Och så fick jag en jävligt bra start om man säger så. Du gjorde ju ett mål och en assist blev det nu också. Hur känns det för egen del? Hur var det att spela matchen? Jo, det kändes bra. Det var en rolig match. Alltid roligt att möta Linköping som ett spelförande lag precis som vi. Och, det händer olika grejer där ute och det kändes bra för min del. Sen så är det tur att man får hänga en då och då också. Och nu blir det final imorgon. Motståndet är inte riktigt klart än. Hur laddar ni om inför den? Vi åker tillbaka nu till hotellet, laddar, käkar bra. Har säkert ett möte ikväll om de vi kommer möta. Våra tränare får scouta dem och så får vi ta det successivt. Men börjar med att käka bra, sova bra och komma i säng tidigt. Liksom. Och sist, hur känns det nu att vara i final? Det känns fruktansvärt bra. Jag ska ta hem det här i år. Tack så mycket. Tack.